Det är spänt, som vanligt. Taggat. Nej, jag tycker det känns som en kul finalhelg faktiskt. Sista helgen med Tools med. Ja, det är också en annorlunda situation. Man vet redan nu idag liksom att vi kommer inte fortsätta jobba med Tools. Vi har haft 3 fantastiska år med Tools. Vi har haft 20 000 kunder ute och vi har byggt upp någonting mer än ett racingteam. Vi har byggt upp ett eventbolag. Ja, Rickard, kvalet avslutat. Vad har du att säga om det? Q1 kändes jävligt bra. Fick till en bra tid tycker jag. Q2 fick jag aldrig det där liksom riktiga flytet. Ja, grattis till Paul. Det ser bra ut här. Bilen var grym på träningen redan så vi ändrade ingenting och samma balans i kvalet och fick till ett bra varv i Q2 som räckte till Paul då, så det känns skitbra. Rickard, måste du vara nöjd med? Ja, jag kunde inte gjort så mycket bättre faktiskt. Mitt i racet så var mina däck totalt söndergrillade så att jag sladdade överallt. Tvåa, det var ju kanon ju. Ja, det var bra. Givetvis hade jag hoppats kunna vinna det, men jag fick stänga Rusta ordentligt i slutet av rakan och sen tog han höjd och fick bättre utgång. Sen låg jag och jagade han och han hade jäkligt bra racetempo faktiskt och det var svårt att hänga på, men i slutet där var det riktigt nära. Fan, är det sista smörjelsen nu? Jag får all kärlek som jag någonsin har kvar nu. Det ger jag till mina däck. Mina sista race-däck här nu. Nej, det slutade ju precis som hela vår säsong har varit. Och vi missade teammästerskapet på 1 poäng. Alltså jag går ju runt och skrattar nästan. För det är ju så, den här säsongen har ju bara varit liksom, allt har bara blivit fel. Det enda jag vet är att Ted trycker av mig ut på gräset. Jag har ingenstans att ta vägen och kör in i Ted. Sen varför Ted körde på mig, det är nog bara han själv som vet. Ja, nu vann ju Rustad förra mästerskapet. Är han en värdig vinnare tycker du? Jag tycker faktiskt Tommy är det. Han har vunnit 5 race i år och han har lyckats hålla sig ifrån motorhaverier och grejer. Så att jag tycker väl de är värdiga vinnare med. Fick kämpa hårt där under racet. Jag trodde fortfarande det fanns en chans och Niklas, min ingenjör, han sa på sista varvet du måste ta dig förbi Eriksson. Och ratten stod åt alla håll och kanter och jag vinglade förbi Roger där, men det var 1 poäng för lite. Det känns som att vi var värda att vinna teammästerskapet och framförallt alla killar i teamet som har gjort så bra jobb. Det är min bästa STCC-säsong hittills, så det går åt rätt håll. Så nu plockar vi fram det roliga. Ha lite kalas ikväll med lite sponsorer och vänner och teamet och så. Och sen avslutar vi detta året. Titta på nästa. Ska vi köra en inför 2010 på en gång? Ja, just det. Hej då!